Ja, det är sol och klarblå himmel så det är lätt att lura sig och tro att det är varmt och skönt ute. Det kan lova att det är det inte. Det var minusgrader när jag rampade i och vi har bara kanske någon plusgrad nu. Ett par grader i vattnet. Så att, ska vi lyckas lura någon abborre idag, för det är abborre vi ska fiska, då tror jag att det krävs lite finessigt fiske. Det här är en riktigt bra fisk. Den här är över 1,5 kilo skulle jag säga, utan problem. Riktigt kul. Jäklar vad gött. Ja, just nu håller jag på och skannar av faktiskt inloppet till en lång smal vik med en vassvik helt enkelt. Utanför, som man kan se här på Ekerödsskärmen, så är det platt slät lerbotten. Och jag upplever ofta så här tidigt på våren att fisken kan stå på den typen av struktur, eller det är ingen struktur, det är helt platt. Här kan de stå och vänta på att vattentemperaturen ska bli lite högre. Och så går de in i den grundare viken när det har blivit tillräckligt varmt. Så att det kan mycket väl bli så att om solen kommer upp och värmer på ordentligt här, att under eftermiddagen och kvällen, då kan det vara så att fisken har gått in. Men nu tror jag att de kommer stå på den här typen av platta bottnar. Ja, nu har jag hittat ett område med lite mer fisk. Det är några enstaka individer som står utspridda på botten. Så att jag tänker att jag börjar med Ned. Det är ju en riktig favorit till det här finessiga fisket. Och just den här Ned BLT:n har jag riggat på en Swinging Ned. Swinging Ned Rig Jig. En kommande nyhet från VMC. Det är helt enkelt en ledad skalle. Så oavsett hur den landar på botten så kommer betet kunna resa sig upp och stå och imitera en ätande igel eller en mask som håller på. Det finns i flera olika storlekar, 2 olika färger, en chartreuse och en green pumpkin. Så kolla in dem när de kommer, men nu ska jag börja fiska. Ja, det är inte bara borrarna som äter Ned. Ja, inte vad jag ville ha, men det nappar jag med. Rätt lång fisk. Precis käkat åt mig. Jag fortsätter. Ja, det här är inte riktigt vad man vill ha när man fiskar gädda. Jo, det är precis gädda man vill ha när man fiskar gädda. Men idag fiskar jag abborre. Men det fattar ju ni redan, så fortsätt. Men, släpper tillbaka den. Abborrarna däremot, det har varit lite svårare. Jag kommer göra en förflyttning, testa lite andra tekniker, lite andra områden för att se om man kan få loss någon fin fisk i alla fall. Jag tänkte bara lite kort snacka om de 6 beten som jag kommer fiska idag. För att jag kommer uteslutande fiska Crush City. Alltså softbait-serien som vi precis har släppt på Rapala. Och den innehåller i dagsläget 6 beten. Först ut har vi Kickman med en ettrigt kickande paddel. Vi har The Mayor. Det här har blivit en kallvattensfavorit för min del, så den kommer få simma idag. Freeloader.
Det här är ett bete som ni som följer Bass-serien i USA vet att Wheeler har haft ett extremt stora framgångar på. Clean-up craw. En kräfta med bakvända ben, klor, klackar på klorna som paddlar. Då har vi en pintail som heter The Stingman. Går och fiskar dropshot, Carolina, massor med olika sätt. Och sist men inte minst, ingen serie komplett utan en Ned-mask. Det här är Ned BLT. Och vill man se mer detalj om varje bete så har vi en serie här på kanalen som heter 120 sekunder om. Där vi tar upp olika produkter och i det här fallet så är det 120 sekunder om varje bete i Crush City-serien. Så kolla in den också när ni har kollat klart på den här videon. Alltså det är så mycket gädda. Ska man säga Pike Terror. Jag vet inte hur många kan vara. 30 idag kanske. Ja, man kommer liksom inte undan de här gröna idag. Börjar fundera på om det verkligen blir någon schysst abborre idag. Får vi se, det är några timmar kvar. Just nu är solen framme, börjar stå lite lägre. Så att min förhoppning är att man kan få en bra avslutning på den här dagen. Jag har ju fått fisk. Det är inte de där fiskarna som man drömmer om. Som när man sjösätter båten att idag kommer det komma en riktigt fin fisk. Men det sista som överger människan och framförallt oss sportfiskare, det är ju hoppet. Så jag hoppas verkligen att det sista ljuset kanske kan leverera en riktigt fin fisk. Och jag tänker sticka in nu, som jag pratade om tidigare, i en grundare del av sjön, i en grundvik där jag tror att solljuset kan ha värmt upp lite mer. Försiktiga hugg alltså. Ja. Ja, här finns det i alla fall abborre. Ja, jag har varit i kontakt med lite fisk. De är ju väldigt försiktiga, så jag tänker jag ska gå ner på en riktigt lätt skalle. Det här är The Major, riggad på en 4 gram skalle, så det här blir en väldigt lätt presentation. Jag ska vara helt ärlig, så tycker jag väl kanske att den här kroken är den hamnar lite för långt fram. Men det är den enda jag har i så här lätt. Och jag vill verkligen presentera en lätt rigg nu. De verkar så jäkla kinka. Och fördelen med The Major är också att den paddlar även på riktigt, riktigt små rörelser. Så jag tänker att dutta hem den här så den bara lyfter och studsar. Ja, det är försiktigt. Det var absolut en stor. Ja, rätt art i alla fall. Kanske inte riktigt den storleken man hade hoppats på, men en vacker abborre i alla fall. Och inga gäddor. Det är alltid något. Får den här simma tillbaks. Ja, de tar så försiktigt. Jag har gått ner och här känns det skapligt. Faktiskt downsizat och fiskar en 3-tummare på en jättelätt skalle. Och det har, nu ska vi se. Det där är en fin fisk. Här är den. Jättefin abborre. Tjock och fin. Tar och låter den där vila en stund, så ska vi ta en vikt på den sen. Nu har vi faktiskt lite fisk här, så att det, jag ser på SIN att det är fisk.
Och som sagt, det jag gör är att fiska en väldigt lätt skalle i droppet. En väldigt lätt skalle. Nu är de faktiskt i stöten. Det här är också en bättre fisk. Inte riktigt lika stor, men helt klart en fin abborre. Kul! Alltså det blev ett litet fönster. Det bara högg i... Jag hade huggit i typ 10 kast i rad. Så jäkla roligt. Och en av de här fiskarna, de är faktiskt riktigt... Eller 2 är riktigt fina. Jag klippte ju ett nytt insjö PB för inte så länge sedan. Det är väl 2 veckor sedan. Den här är inte riktigt lika stor, men den är inte långt ifrån, det kan jag säga. Det är en riktigt fin fisk. Jag ska ta en vikt på den och så ska vi kika. 1680 gram. Jäklar vilken fin fisk alltså. Magiskt. Och nu i kvällsljuset. Alltså jag vet egentligen inte vilket som värmer bäst. Fisken eller solen. Ja, vilken fantastisk fisk. Ska jag få simma hem. Vilken dag. Gött. Hur summerar man en sån här då? Alltså det var ju väldigt trögt. Fick fisk absolut, men bara smått. Men ja, en sån där fisk. En abborre, en insjöabborre på 1680. Det är ju... det är fint. Jag ska göra några kast till, jag kan inte låta bli. Men jag tror att vi tar och avrundar här och tackar för att ni har tittat. Och glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det så bra.